Morsning korsning och välkomna tillbaka. Vi tar och fortsätter resan in i UX-design och vi har kommit fram till nästa punkt på listan. Vi ska snacka om navigation. Navigation är nästa grej som vi ska prata om. Och navigation är så jätteviktigt på en sida. När vi till exempel väljer tema för WordPress-sajter så jag brukar alltid börja med att titta hur ser navigationen ut när jag ska välja ett tema. Så navigationen som vi använder oss av, den är superviktig. I ett WordPress-tema så är navigationen en av de här grejerna som är så galet svåra att ändra på i efterhand. Så navigationen är för WordPress-teman jätteviktig att hålla koll på. Och i de flesta fall faktiskt när vi gör någonting så är navigationen jätteviktig att hålla ordning på. Så varför inte spendera en stund om att prata om denna viktiga lilla komponent som heter navigation. Det finns ju en del olika typer av navigation som vi kan tänka använda oss av. Jag tänkte vi skulle ta och gå igenom alla de här olika varianterna för att få en lite bättre bild av vad det är för någonting som navigation handlar om. Vi har ju primära navigationstyper och den primära navigationen är ju den, ja, hör och häpna, den primära navigationen som vi har. Och det är ju oftast den som finns i menyn om vi ska prata det språket. Så där, sen har vi då sekundära navigationer och sekundär navigation, det är absolut ingenting som vi ska förringa. En sekundär navigation kan vara till exempel taggar. Låt oss säga att ett inlägg är gjort i, det har några taggar på sig, eller ett inlägg har är gjort i en kategori eller breadcrumbs och sidfötter och så vidare. Det finns massvis med typer av navigation som inte är av typen primär. Och den sortens navigation blir helt sonika någon form av sekundär navigation. Kanske är det som så att vi har en sida och i sidfoten så har vi massa länkar till dittan och dattan. Så den sekundära navigationen skulle vara alla de här navigationssakerna som inte ligger under, vad man säger, den vanliga menyn helt enkelt. Inline-innehåll, du hittade en viss artikel och relaterat till den här artikeln kan du också läsa de där och de där grejerna. Eller om du har en sökruta på din sajt, vilket jag definitivt hoppas att alla i världen har, så resultaten av den här sökningen blir ju också navigationssaker. Vi kan ju använda sökrutan för att navigera oss fram. Behöver inte gå längre än till ett operativsystem. Att söka fram filer i ett operativsystem idag. Ja, man trycker bara på Windows-knappen och skriver in ett par bokstäver och sen så har du resultatet. Eller om du sitter på Mac så trycker du på, vad är det, Command Space och så skriver du in vad du letar efter. Så har datorn indexerat allt innehåll. Sitter du på Linux-maskin så använder du Windows-knappen, typ, ish. Beroende på en del saker såklart, men i alla fall, vi gillar att söka på saker och ting och med tangentbordsgenvägar idag, till exempel ett operativsystem, så går det så snabbt och blir så bra om vi söker. Men vi hoppar in i navigationen och kikar på första varianten av navigation. Det vi har framför oss här är en primär navigation. Jag har placerat den här navigationslisten till vänster. De flesta av de här varianterna av navigation som jag drar igenom här, det är väl de som är, som man har bevisat fungerar väldigt, väldigt bra. Det är de här typerna av navigation som vi tycker om att använda oss av helt enkelt. Vi tänker oss att vi har i alla fall en vertikal statisk navigation i det här fallet. Borta till vänster på sidan så har vi en stapel och i den här stapeln så hittar vi helt enkelt alltid våran navigation. Vänsterstapeln här är fylld av olika länkar som ger oss olika delsidor. Den här är statisk. Nästa variant.
Vi har samma primära navigation. Vi har en vertikal navigation här. Men i det här fallet så har vi använt av oss en så kallad dragspelsmeny. Det vill säga om vi trycker på någonting i den här så kommer det att vecklas liksom ut underalternativ. Och underalternativerna kommer att vecklas ut i form av en dragspelsmeny. Allting ligger fast vertikalt centrerat till vänster på sidan. Så där har vi den primära navigationen i form av en dragspelsmeny. Nästa variant. Samma shit, men vi har här någonting som heter flyouts istället. När du använder dig av flyout-modellen så kommer du ha din vanliga vertikala statiska meny. Och när du trycker på något alternativ så är det en ruta med underalternativ som helt enkelt flyger ut och lägger sig där. Vi kan ju såklart ha navigationen på högersidan också och att flyoutsen sticker iväg bort till vänster. Så kan man ju absolut göra det. Men ha det i åtanke att för människan så är det betydligt mer naturligt att ha menyn till vänster och att flyouten kommer utploppande åt höger helt enkelt. Nästa variant som vi kan kika på skulle vara att ha en statisk horisontell navigation. Vi har det här var tämligen enkelt att ta reda på. Vi människor tycker definitivt mest om att ha i den övre hörnet våran primära horisontella navigation. Konstigt med tanke på att väldigt många operativsystem, exempelvis Windows-maskiner, de har ju alltid sin primära navigation i nerkanten. Och det är lite onaturligt eftersom faktum är att det är bevisat, enligt forskningen är ganska tydlig på att en primär navigation som ligger upp till på sidan, om den ska vara horisontell i alla fall, är den bästa placeringen av just en sån här. Så, ajabaja Windows, men nu för tiden kan man ju faktiskt flytta sin primära navigation också. I alla fall, vi hoppar vidare. Yay! Primär navigation, om vi vill ha underrubriker, det vill säga om vi vill ha en, vad ska man säga, level 2 navigation på den här sidan. Vi kanske har recept i våran primära navigation. Och om vi trycker på bullar så ska det komma ut underkategorier till bullar eller vad det nu kan vara. Vi vill ha dropdowns och i det här fallet så har vi den här sortens dropdown. Det vill säga man trycker på ett menyalternativ och vi får en flyout nedåt så att säga som innehåller de delarna som vi var ute efter. De delarna i underrubriken som vi var intresserade av. Nästa! Vi kan naturligtvis kombinera det här att köra exempelvis flyouts på våra undermenyer. Om vi vill ha en tredje så är det här bevisligen ett bra sätt att göra det på. Vi har vår primära navigation som ligger upp till på sidan. Den är horisontell. Vi har en flyout nedåt och för att komma åt rubriknivå 3 så att säga, eller level 3 i vår navigation, så kör vi där lämpligast en flyout åt höger, ungefär som när vi hade våran statiska meny alldeles nyss. Så på det sättet så kan vi lösa det där. Och jag hoppas att ni har lite WordPress-tema i baktanke här. För jag hoppas att ni även inser vad lätt det är att fixa sidan i sig och vad svårt det är att skriva om en meny som ser ut på ett sätt som vi inte gillar. Så det är en av många anledningar till varför jag i alla fall kikar väldigt mycket på hur just menyer är gjorda när jag letar efter teman. Nästa variant av navigation. Vi har vår primära navigation, den är horisontell. I det här fallet så har vi en så kallad mega dropdown. En mega dropdown är ungefär som en dropdown, ni vet den vi hade förut där vi hade en flyout nedåt så att säga. Men i vår mega dropdown, där har vi kanske både under samt under rubriker. Vi lägger krutet på att ha en betydligt större
dropdown-meny än vad vi hade i det tidigare exemplet. En sån här mega dropdown kan i sin tur, om vi tar på en desktop-skärm, det är inga konstigheter om den är 10-15 cm hög. För att prata centimeter, jag vet inte om det är okej att prata centimeter, men den kan vara betydligt högre i alla fall. Och den kan innehålla betydligt fler saker. Om du har mycket information som du vill kategorisera upp så kan definitivt megadropdowns vara vägen att gå. Megadropdowns har på den senaste tiden blivit väldigt populära. Det finns många sajter som har ett, vad ska man säga, gediget utbud av saker och ting som använder sig av just mega dropdowns för att representera och presentera information som man vill kunna komma åt eller låta användaren komma åt på sina sajter. Nästa, navigation. Den här gamla godingen är en vanlig horisontell navigation, fast i det här fallet så använder vi oss av så kallade tabbar. Att ha tabbar har generellt varit ganska bra, men de senaste åren så har tabbnavigationen fått stå lite grann i skamvrån, för det finns många andra typer av navigation som vi finner mer lämpliga nu. Exempelvis så gillar vi människor oftare att använda oss av till exempel mega dropdown som vi vill ha den typen av navigation. Så det senaste måste jag säga att den tabbaserade navigationen har fått stryka lite grann på foten, i alla fall på webbsidor. Vad det gäller operativsystem så är fortfarande tabborienterad navigation ganska stort. Så det är lite olika miljöer där faktiskt, men på det sättet ungefär ser det ut. Och kan vi då säga lite mer generellt om det här med navigation? Statiska är generellt bättre. Jag säger inget om huruvida vi ska ha horisontella där uppe eller om vi ska ha vertikala till vänster. Men statistiskt sett så gillar vi att veta var menyer finns någonstans. Vi gillar tanken, det ger en trygghet, vi ger en känsla som är skönare om besökaren vet var någonstans som menyerna finns. Så att ha statiska menyer, det är generellt den bästa lösningen, att låta menyer alltid finnas uppe eller till vänster. Att ha dem fasta där, det är generellt sett det bästa sättet att ha det på. Flyouts är naturligtvis ibland nödvändiga att ha, men som ni kan tänka er så finns det nackdelar med att använda sig av flyouts. Flyouts stör innehållet. När vi använder oss av flyouts så försvinner ju delar av informationen som vi var ute efter. Om vi tänker oss att vi är på en sida, ta höger exemplet nu för det är värst. Om vi tänker oss att vi är på den här sidan på höger och vi trycker på någonting i menyn. Det som händer är att det först kommer ut en flyout, den där i mitten. Och sen så kommer det ut en underflyout till höger. Alla de här gula ytorna, de täcker ju helt enkelt sidan som vi är på. Det blir lite svårare att använda. Och om vi använder oss av en mus exempelvis för att navigera runt i menyn så kan det vara lite bökigt. Ni har troligen alla stött på tillfällen där man måste hovra jätteexakt och följa raden med text i en flyout för att kunna komma fram till nästa flyout. Det går att lösa det där naturligtvis med att använda sig av, i alla fall på en webbsida, CSS transitions och sånt där. Det gör att det blir lite lättare, men det är fortfarande inte lätt helt enkelt. Så det finns definitivt nackdelar med att använda sig av flyouts. De stör och de kan vara svåra att jobba med. Ett bättre alternativ, om vi nu nödvändigtvis måste prata om bättre alternativ. Om vi ska ha en statisk och en vertikal meny
Så, dragspelsmenyer. Stort big up för dragspel. Dragspelsmenyer har den härliga effekten att de skymmer ingenting. De är dessutom betydligt lättare att använda om det är mus du sitter på. Så dragspelsmenyer är ett jättebra sätt att göra undermenyer på. Det var i alla fall det ena bra sättet, dragspelsmenyer, om vi använder oss av vertikala navigationsstrukturer i alla fall. Med horisontella navigationsstrukturer så är tabbar eller mega dropdowns väldigt bra att använda. Mega dropdowns gör att du på ett ganska smidigt sätt faktiskt kan hålla koll på var du är och vart du vill, för det är ju definitivt, det kommer att komma till det senare, men att hålla koll på var man är i en struktur, det är ju definitivt vidare. Vi brukar kalla det för breadcrumb navigation, men det kommer vi till om en liten stund. Men om du behöver två nivåer, så dragspelslayouter eller mega dropdowns, det är bra grejer det. Det är ett lätt sätt att navigera på. Flyouts har sin definitiva nackdel med dels att de kan vara svåra att navigera om du använder en mus, och dels så kan de vara lite, vad ska man säga, informationsstörande. När du drar upp och när du får upp en flyout, rättare sagt, så täcker du en del av informationen som du kanske håller på och läser liksom. Så att ha olika varianter av navigationsstrukturer i huvudet när vi gör saker och ting, det låter som en bra idé. Så, vi fortsätter med ännu mer navigation om en liten stund. Tack så länge.